Katara. Oh yeah, go next. Yeah. Eat the pillow, okay? Tita. Wow. Det var skitfina. Jag bor. Min granne, alltså hon är galet duktig på att göra tårtor. Titta. Vi gratulerar på Kataras idag. Med blommor och blad, vi firar hennes dag. Ja, vi gratulerar våran Katara idag. Och hurra! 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 Duktig! Vill du säga tack? Får vi en öppna? Wow! Kolla vad du fick, Katara! Tack! Och vi får inte glömma bebisen. Så syns inte. Nej, jag tror det är han. Wow. Wow. Alla är jättenyfikna. Vad får hon? Alltså, så mysigt. Kranglar får vi inte glömma. La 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 la. Se, och nu kan du se dina barnbarn lite bättre. Utan har du gjort. Fascinerad utav den här fina tårtan.